Herr talman, vi ska idag tala om immaterialrättens betydelse för olika branscher och områden. Immaterialrätt är en juridisk term för de lagar och regler som skyddar såväl konstnärliga och litterära verk som tekniska lösningar, industriell formgivning och design och varumärken. Många som följer debatten är troligtvis insatta i vissa delar av ämnet, men begreppet immaterialrätt är vida brett och sträcker sig från att skydda tekniskt avancerade industriella lösningar, till exempel skydda Sias och David Guettas senaste låt. Immaterialrätt kan därför indelas i flera olika delar, så många som patentskydd, mönsterskydd, upphovsrättsskydd, varumärkesskydd. Det finns dessutom även en mängd olika undergrupper, till exempel närstående rättigheter, industriellt rättsskydd, mönsterskydd, geografisk ursprungsbeteckningar och skydd av företagshemligheter. En rapport från Svenskt Näringsliv från 2015 visar att många av Sveriges största företag utsätts för immaterialrättsintrång och piratkopiering, samt att problemet har eskalerat de senaste 5 åren. Rapporten visar att alla intervjuade bolag har utsatts för immaterialrättsintrång. 73% uppger att det har ökat de senaste 5 åren och 80% uppger att de tror att det, eller anser att det kommer fortsätta öka under de kommande 5 åren. En majoritet tycker också att statens insats att motarbeta immaterialrättsintrång och piratkopiering inte har varit tillräcklig och behöver göras mer. En slutsats av studien är att immaterialrättsliga intrång frågor behöver ägnas större politisk uppmärksamhet rent generellt. Författarna påpekar att arbetet mot piratkopiering och andra typer av immaterialrättsliga intrång behöver samordnas mer på EU-nivå, men även mellan EU, USA och Japan. Kina angavs av alla företag som det största ursprungslandet för piratkopierade produkter. Herr talman, immaterialrätt är ett väldigt brett och komplext område där de olika undergrupperna, branscher och storleken på företag påverkas av olika beroende av globala avtal eller lokala överenskommelser, samt var intrånget sker och av vem och vilka. Vi behöver därmed vara ödmjuka inför utmaningarna som ligger framför oss och om att försöka lösa problemet ett i taget. Det är viktigt att diskutera upphovsrättens betydelse, utmaningar och lösningar. Något som vi däremot kan konstatera är att idag använder 71% av svenskarna lagliga film- och tv-tjänster, såsom Netflix, HBO, Viaplay, SVT Play. Vidare kan vi konstatera att 29% använder illegala tjänster och under 30 år så är det 61% som använder illegala tjänster. 280 miljoner filmer och tv-program ses årligen genom illegala tjänster i Sverige. Streaming är mer utbrett än fildelning. 19% streamar och 17% laddar ner illegalt. Användare av illegala tjänster ser var tredje film eller tv-program illegalt, i snitt 4 filmer och 7 tv-program i månaden. 6 av 10 tycker att det är fel att använda illegala tjänster. 4 av 10 använder illegala tjänsterna trots att de tycker att det är fel. 43% tycker att användningen av illegala tjänster bör minskas i samarbete med internetoperatörerna. 4 av 10 anser att det bästa sättet att främja produktionen av svensk film och tv att begränsa det illegala tittandet. Herr talman, här kan vi klart och tydligt se att de flesta tycker att det är fel att illegalt ladda ner eller streama film och serie. Men varför gör de då detta när det finns så många olika lagliga streamingalternativ? Jo, för att utbudet behöver förbättras så att man måste ha flera typer av streamingtjänster för att få ett bra utbud. När man pratar med ungdomar som illegalt laddar ner eller streamar säger många jag har talat med att om utbudet hade varit bättre bland de lagliga alternativen vad det gäller snabbhet och nytt material och bättre samlat i en tjänst, hade det slutat med den illegala nedladdningen och streamingtjänsterna. För det är idag relativt billigt med streamingtjänster. Bildkvaliteten och användarvänligheten är bra. Har man då hela utbudet av nya filmer och serier blir det betydligt bekvämare och mer tidseffektivt att vara laglig. Om man tittar på musikindustrin är Spotify ett tydligt och väldigt lyckat exempel. Vem laddar idag ner musik? Med ett konkurrenskraftigt legalt visningsfönster med stort och brett utbud kan man slippa mycket av det immaterialrättsliga intrånget.
Ifrån politiskt håll ska vi självklart skapa förutsättningar för att genom att vara hårdare mot illegala streamingtjänster och nedladdningssidor. Vi behöver därmed flera internationella gällande avtal gällande detta. Men vi behöver också även vara införstådda med resursbrist och komplexitet i området. Sverigedemokraterna anser att lagstiftningen måste ses över och det måste tas fram någon form av blocköverskridande strategi i syfte att minska brotten av upphovsrätten och immaterialrätten rent generellt. För att nå en lösning krävs det att både staten och privata aktörer jobbar tillsammans. Tack för ordet. Tack.